Hälsing, du kan inte göra så här. Du vet att jag måste. Du har legat med min fru. Du måste kastrera dig. Åsna, annars ska man göra det här igen. Tror du det var lika skönt för henne som det var för dig? Jag löser det. Vad ska du göra? Tänk inte på det. Gå nu. Ah.